31 då 28 eller 32 09 41 23 41 24 beror på vilken matte du läser. Okay, skriv en egen ekvation som har lösningen x är lika med 7. Ska titta. A först. X är lika med 7. Så om jag har x subtraherar med, det betyder den här 7 är lika med 7. Så om jag har x subtraherar med 1 så jag måste vara är lika med 6. Varför det? Därför jag måste subtrahera med 1 där. Så det med ekvation. Jag ska förtydliga mig. Ska jag göra en gång till. Okej. Här betyder det 7 är lika med 7. Så om jag har x subtraherar med 1. Alltså vänster led tar jag bort 1. Det måste vara 7 subtraherar med 1 också. Allting som du gör på höger, vänster sida. Det måste jag göra på höger sida eller höger led eller tvärtom. Så det måste vara x subtraherar med 1 är lika med 6. Det är en. Adderar du till exempel är lika med 7 adderar med 2 också. Så har vi x adderar med 2. Det måste vara lika med 9. Det är en annan. Kan man dubblera då? Det kan man. Så har jag 2x addera är lika med 7 multiplicerar med 2 också. Så har jag 2x är lika med 14. Det är också x är lika med 7. Så det finns oändligt många. Man kan multiplicera och addera eller multiplicera och subtrahera, dividera och subtrahera. Det kan ni göra hur mycket som helst. Men den. Ska vi titta på b? Så x är lika med 0,5. Adderar vi. Så har vi 0,5. Adderar med 1. Så har vi x adderar med 1 är lika med 1,5. Det är en. Multiplicerar vi med 3, med 4 till exempel. Så 4. X är lika med 0,5. Multiplicerar med 4. Så har vi 4x är lika med. Vad blir det? 2. Så. Vi kan prova att vi multiplicerar 4 och sen x adderar med 1. Så är det 4 multiplicerar med 0,5 adderar med 1. Alltså x är lika med 0,5. Vi adderar x med 1 och sen multiplicerar med 4. Så har vi 4x. Att det behöver vi inte göra det till vänster led. 4, x adderar med 1 är lika med. Vad blir den här? 4 multiplicerar med 1,5. Så är det 4. Adderar, multiplicerar med x adderar med 1 i parentes. Vad blir det? 6, 12. Nej. 9, 1. 6 ska det vara. 3. 1,5 gånger 2 är 3 och så blir det 6 då. Det är en sak. Ni kan naturligtvis dividera. X dividerar med 2 till exempel. Lika med 0,5 dividera med 2. Så x dividera med 2 är lika med 0,25. Det är en annan sak. Ändligt många också. Så det beror på vad ni vill.